allihopa! Idag börjar min julkalender. Och förlåt om jag inte ser jättebra ut, men jag är sjuk som ni såg i förra videon kanske som jag la ut i tisdags. Men i alla fall så jag kan inte hoppa över julkalendern. Så idag är det 1 december. Så vi tittar här inne vad vi ska göra idag. Och idag så ska ni få lära er hur man gör den här polkagrisen. Som man kan hänga i julgranen med sånt här snöre. Och för att göra den här polkagrisen behöver du 54 stycken röda gummiband och 48 stycken vita gummiband. Du behöver också använda en platta och en krok. Och förresten, ett snöre är också bra att ha om ni vill hänga den. Men vi sätter igång. Vi börjar. Räkna 1, 2, 3, 4, 5. Tar vi 2 vita. Sen tar vi 2 röda. Då tar vi röd. Och så gör vi ett kryss. Och så sätter vi på. Tar vi vår krok. Går ner här. Tar de 2 vita där nere. Och dra upp. Och sätt fast. Sen tar vi 2 vita. Och 2 röda. Och så drar vi över kedjan. Så trycker vi ner. Så kan vi ta en vit. Snurra den. 3 varv, så 1. Dubbel. Det är 2. En gång till. Det är 3. Och sätt här på. Så tar ni 2 röda. Och 2 vita. Dra ni över detta. Ni snurrade 3 varv. Sen tar ni de 2 som är längst under. Och dra dem över. Trycker ner. Sen kan ni ta en röd. Och så ska ni snurra en 3 varv. Så om ni tyckte det var svårt att göra på fingrarna kan ni sätta där. Dra ut. Oj. Ha den på båda. Dra ut. Gör ett kryss. Sätt på. Dra. Gör ett kryss. Och sätt på. Och sen tar ni 2 vita. Och 2 röda. Och så drar ni över detta. Så ni snurrar 3 varv. Ta kroken. Och dra över de 2 som är längst under. Så trycker ni ner. Tar ni en vit. Och om ni har nu tyckt att båda de är svåra. Så kan ni sätta den där. Gör ett kryss. Sätta där. Gör ett kryss. Och sätta. Sen kan ni ta er krok. Se till att bara få dem. Så ni inte tar dem längst ner. Och så drar de över dit. Sen tar ni 2 vita här och 2 röda här. Dra över detta vita. Och så tar vi vår krok och tar de 2 längst under. Och dra över. Sen tar vi vår röda. Och snurra 3 varv. Så ni kan ju göra på vilket sätt ni vill. Antingen fingret på de 2 eller på den. Eller om ni har något helt annat sätt. Tar ni 2 vita. Och 2 röda. Och så drar ni över detta. Ta kroken. Och ta de 2 längst under. Och dra över. Och tryck ner. Sen så tar ni en vit. Så är det 1, 2, 3 varv. Sätt det här på. Sen tar ni 2 röda. Och 2 vita. Och så drar ni över den vita.
och ta kroken och ta de två längst under och dra över. Sen tar ni en röd och snurrar tre varv och sätter. Sen tar ni två vita. Två vita och två röda. Och så drar ni över. Ta i krok och ta de två längst under och dra över. Och så trycker ni ner. Sen tar ni en vit. Gör den dubbel. Och sätter. Oj. Tre gånger förresten. Inte dubbel. Tre gånger. Så tar ni två röda. Och två vita. Och så drar ni över. Ta kroken. Och ta de två längst under. Och dra över. Och nu ska vi göra här borta med. Så vi räknar 1, 2, 3. Så här sätter ni två vita. Ta två röda. Gör det dubbelt. Så dra jag ett kryss. Och sätt på. Ta vår krok. Gå ner här. Ta de två vita där under och dra fram. Sen tar ni två vita och två röda. Och så drar ni över kedjan. Så. Och sen så tar vi en röd, snurrar den 1, 2, 3 varv och sätt här. Så tar ni två vita och två röda. Sen här tar ni en röd, snurrar tre varv. Sätter här. Och ta två röda och två vita. Och så drar ni över här. Och ta kroken och ta de två längst ner och dra över. Samma sak här borta. Dra över denna röda. Och ta kroken och ta de två längst ner och dra över. Och nu ska vi sätta ihop det här. Så då tar vi en röd. Gör den dubbel. En vit dubbel. En röd. Gör den dubbel. En vit och gör den dubbel. En röd och gör den dubbel. En vit och gör den dubbel. Och en röd och snurra den. En. Kryss, två och kryss och sätt. Så går ni förbi det röda. Ta det här vita dubbla. Håll lite på det röda så det inte åker med. Och sätter det vita där. Sen tar ni det röda som är längst över. Inte de två röda längst ner. Och då tar de här två vita. De här två röda. De har två vita. De två röda, så det är dubbla i mitten. Och inte längst ner. Tryck ner det lite i den kedjan. Så tar ni två röda. Två vita. Två röda. Två vita. Två röda. Två vita och två röda. Då drar ni över kedjan så den kommer
i mitten. Sätter den i mitten. Och så tar ni de två längst ner och drar över. Men här är ju inga. Men på de fyra här tar de två längst ner och drar över. Och nu ska vi dra in den lite. Så vi tar de två röda dit och de två röda dit. Och så tar vi de två vita längst under och drar över. Samma sak här borta. De två röda dit och de två röda dit. De två vita under och drar över. Och de två vita under och drar över. Och tryck ner. Sen tar vi en vit och drar över alla de här fem. Så tar vi två röda. Två vita, två röda, två vita och två röda. Drar vi över denna vita, tar kroken och tar de två längst ner och drar över. Och nu ska vi fästa det här. Så då tar vi de två röda dit. De två vita dit. De två röda dit. De två vita dit. Och de två röda dit. Sen tar vi två röda. Två vita. Två röda. Och två vita. Och så sätter vi tillbaka dem igen. Så de två dit. De två dit. De två dit. De två dit. Och de två dit. Sen tar vi de här två dit. De här två dit. De här två dit. De två dit och de två dit. Och ner här och ta de två vita dit. Ner här och ta de två röda och dra dem framåt. Ner här och ta de två vita. Ner här och ta de två röda. Och ner här. Ta en röd. Sätt på kroken. Dra upp. Det ni har på fingret sätter ni på. Ta det här bak. Och dra. Och så fäster ni. Och så kan ni börja plocka loss. Och så kan ni fixa till den lite. Och så kan ni gömma gummibandet. Göm det hur ni vill. Och så kan ni dra lite så att den hänger neråt. Det får man liksom dra lite. Och nu då om man vill hänga den i sin julgran. Så tar ni lite så här röd. Så tar ni ja, hur lång ni vill ha. Jag typ tar här. Så klipper ni där. Och sen så. Den här kanske blev lite lång. Ja men så ska man knyta ihop här då. Och jag kan inte den knyten. Jag ska gå och fråga personalen. Men man kan ju såklart knyta hur man vill. Men om jag får hjälp att knyta så ses vi sen. Så. Nu har jag fått hjälp att knyta den här knyten. Och då så klipper man av den. Alltså barnsize. Det är inte jättelätt ibland att klippa med. Den här är rätt slö. Så. Och så ser man så det håller och det håller. Nu så har ni ju fått lära er hur man gör den här pojkegris som man kan hänga i julgranen. Och jag hoppas att det blev lika fint som min. Och
Dagens fråga kommer från Ellen Johansson. Och hon undrar, varifrån får du alla dina gummiband, plattor och krokar ifrån? Och jag köper ju det. Och innan så köpte jag ju på Panduro, men de har inte så mycket sånt längre. Så nu köper jag på Rainbow Loom Sverige. Och jag brukar alltid skriva i beskrivningen vad jag köper, för att denna frågan får jag jätteofta. Fast jag har skrivit i beskrivningen. Så nu vet ni. Och om ni inte vet så kolla i beskrivningen. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Så ses vi imorgon igen. Ha ett bra liv. Hej då!